Hej och välkomna till Erik Penser Bank. Jag heter Claes Palin och är aktieanalytiker här på banken med fokus mot life science-sektorn. Idag ska jag intervjua Promimix VD Magnus Larsson. Välkommen hit. Tackar. Ni är styr mot börsen och ska lista er. Skulle du kunna ge en kort introduktion utav Promimix? Ja, Promimix är ett biomaterialbolag som jobbar med ytmodifiering av implantat som ska sättas in i ben. Vår ytmodifiering förbättrar inläkningsförmågan. Kan du berätta lite om er affärsmodell? Ja, vi utgår från en licensbaserad affärsmodell. Det innebär att vi tillsammans med våra kunder när de skriver avtal gör en utvecklingsprojekt för att se att vår teknik och deras implantat passar ihop. Och sen efter det så skickar kunden in en ansökan till FDA och när den godkänns så får vi royalty på försäljningen ifrån bolagets produkter som är belagda med vår yta. Mm. Vad är det som gör er teknologi unik skulle du säga? Ja, framförallt att den är anpassad till de nya formerna av implantat som kommer med 3D-printade implantat och även implantat som har en porös struktur, en porös yta där ben ska växa in och verkligen fästa och få en bättre inläkning och en bättre lyckande frekvens är ju målet på lång sikt. Där tror jag vi är helt unika på marknaden. Ni har ju ett antal kunder idag. Hur ser du på liksom möjligheten att växa kundstocken och driva försäljning framöver? På marknaden nu har vi 14 produkter. Vi har fått ett väldigt stort intresse. Ju fler godkännande vi får i USA, ju mer intresse får vi för tekniken och dess användning. Jag ser väldigt positivt på att vi kan använda vår teknik på flera konkurrerande produkter, även på samma marknad, beroende på om de väljer icke-exklusiv eller exklusiv licens. Och sen är ju skalbarheten i det är ju mer eller mindre obegränsad, beroende på hur kunderna väljer att belägga, vilka typer av implantat de väljer att belägga och på vilka marknader de vill finnas. Vi stöttar ju dem oavsett vilken del de vill gå in på. Just det. Ni omsatte drygt 8 miljoner förra året och ni är ju nu i början på en långsiktig tillväxtfas. Kan du berätta lite hur du ser på de finansiella möjligheterna? Ja, vi stängde böckerna för 2021 på 8,5. Vi räknar med att fördubbla försäljningen 2022 och ytterligare fördubbla 2023. Vilket gör att vi när vi stänger böckerna 23 landar på någonstans 30 miljoner. Och sen efter det tror jag tillväxttakten kommer att avta något på grund av att basen har blivit större. Men tillväxten finns där fortfarande. Och vi räknar med att nå 100 miljoner någon gång 25-26. Du pratade lite om skalbarheten i er modell just. Och när kan man tänka sig att ni blir kassaflödespositiva och hur liksom är möjligheten till er lönsamhet lite på ett längre perspektiv? Ja, vi räknar med att bli kassaflödespositiva slutet 23, början 24. Och sen, vi har ju väldigt bra bruttomarginaler på våra produkter. Så att har vi väl nått en break-even-situation så är det, vi kommer att ha höga vinstmarginaler framöver. Jag räknar med initialt en ebitda på någonstans 25% och sen kommer det att öka kanske ända upp till 50% över tid. Ni står som sagt inför en listning. Ja. Vad är det för villkor som gäller och hur mycket ska ni ta in? Ja, vi ska gå på First North och vi räknar med att ta in ungefär 80 miljoner totalt. Teknisk tiden pågår och pågår fram till 22 april. Pengarna vi får in ska vi använda på dels investera för tillväxt i USA, investera i egen forskning och också då brygga över till en kassaflödespositiv situation då som vi räknar med om 2 år. Mm. Och det kapitalet tar in, kommer det räcka till att nå kassaflödespositiv situation? Ja, det gör det. Det är enligt den planen vi har lagt och vi har faktiskt lagt till lite marginal också för att den här branschen är ju så att visst det blir lite fördröjning, vilket kan hända, så har vi tagit höjd för det också. Men som planerna ser ut nu och med den outputen vi har ifrån nya produkter så tror jag att vi kommer hålla den planen vi har lagt. Jättebra. Spännande bolag. Tack så jättemycket Magnus. Ja, tack så mycket.